Hello guys and welcome to another challenge. Today, what? Hej och välkomna, nu ska vi göra en till challenge. Vi ska köra crossbar challenge. Den som sätter en vinner helt enkelt. Kör! Come on! Ja då. Välkomna och nu ska vi köra en one touch challenge. Det är enkelt och simpelt. Fem försök var. Den som i flest mål vinner. Anton står. Crossbar! Oh, den där är hård. Nu får du vänta lite. Gå sönder! Gör det inte ont? Nej, jag har fått tår av stål. Det är bra. Ah, där kom blåvitt takterna in. Och det är mål!